Vad är det som händer här då? Hemmagjort. Det är såna här filmer man blåser av handen på sig själv. Attack mot Stirre här då. Klockan är... Dags för attack. Okej, ska vi köra då? Yes. Lite klent. Vill jag göra en ny version? Har du råd med några till eller, Christer? Och så sista. Hej! Filmar eller? Ja. Jaha, hej hej! Hallå, hallå! Du rör inte på blixten. Bra tryck i de där. Jädra vad det smäller här borta. De skjuter länge nu. Ja. Man står så på en riktig låda. Liksom här kommer smogen. Samma färg, samma pang. Men det var inte så. Det är en annan knall. Kommer Christers rör, ska jag se om det går bättre någon gång. Hur många är det kvar? Han har skjutit sina raket. Det var det. Rocketman. Oj. Hej. Men nu ska jag ta med på dig. Var det upp på berg? Nej. Det går inte. Nej. Klockan 12. Fjärt. Det var så dimmigt. Hej. Var kommer jag klara sin blomma? Jag ska jobba imorgon. Jag har sett många filmer. Gammal klasskompis till... Det är en sidor som skålar med nu. Ja. Allt. Jag ser det. Vilken var det, Knutte? Vad är det? Tomte. Vad fan är det? Va? Vad fan? Jag får glömma upp det. Hur har dagens den här dagen? Kommer du ihåg det? Ja, det är väldigt kort. Nej, men det är inte så bra. Nej, det var i skolan också. Har det en sån här friskola? Ja, det har det väldigt bra. Måste jag ha en låda? Men fan, här är brännmat för fan! Men... Rickard! Ja, hallå! Hej! Oh. Ja, hej! Gott nytt år! Ja. Och du, jag står med Stefan här och Christer. Gott nytt år, Rickard! Ja, vi står här nere vid Christer och de skjuter raketerna. Är det dessa som är med? Ja. Jalla. Blir de fyra och fyra där? Ja. Ska jag hålla
Sverige. Vi tänder dem samtidigt, så är 12. Ja, okej. Ja. Stefan, ja, men bara. Ha det bra. Ja, ja. Lycka med Stefan. Ja, bra. Ja, tjena. Hallå. Hallå. Gott nytt år. Lycka med dig.
länge den höll på. Så det här borde vara likadant här. Det svider i plånboken! Var det allt eller? Var det allt? Fan? Var det allt? Fan? Det där var bra den där. Det är dimmigt. Du har ingen raket igår? Nej, jag brann på allting. Nu har vi massa raketer. Nu går jag med så. Christer, kör med Medar. Kadavret.
guldring, det får försvinna jag dig. Tyst är jag! Gattas, ställ upp! Några till bara! Jag har inga pengar kvar! Men äta sådana, fyra är nio. Nej! Ja. Han är 20. Hon ska jag mycket! Vad kan de med? Jag kommer allt på en gång. Åh, där! Hej! Har ni ingenting mer? Han var dålig. Fan, vad grym det var, Lina. Gott ett år. Sista. Jag vet, Göteborgs fyrverkerier. Ja, det var det. Gott nytt år. Färdigt för i år då. En jävligt grym låda alltså.